Omedelbart efter matchen mot Örgryte presenterade Djurgården ett anfallsförvärv. Media hade spekulerat i Mattias Jonsson och Gustav Andersson, men DIF valde Rosendals långa forward, Skärt den Auden. Jag tänkte det när han kom att nu har vi någon som vinner allt på huvudet. Men det var ju ingen någon stor huvudspelare på det sättet, men han har ju vissa otroliga kvaliteter inom straffområdet. Han är stark i de här närkampen av den Auden. Två öjsare tog han undan där och nickade vidare bollen. Och här är Kjert den Auden och gör 1-0 för Djurgården, framspelad av Kim Källström. Holländaren har presenterat sig på riktigt allvar. Kjert den Auden, målskytt i sin första allsvenska match. På ut säger publiken och det där skottet blir till en passning. Jätteläge, Gustav Andersson undan. Den Auden 1-0 Djurgården. Holländaren gör sitt andra mål för Djurgården för säsongen. Tänk om det skulle bli 2-0 här för Djurgården. Vilken chock för Örebro. Martin Delimer och den frisparken. Det är bra. Det är 2-0. Och det är Gerd den Auden som gör mål igen. Det är underbart gjort av Gerd den Auden. Och vilken kalldusch för stackars Örebro. Den där finns Gerd den Auden. Johan Sjöberg. Andreas Johansson i ett läge. Gerd den Auden. Och det var... Jag tänkte ju säga att han var totalt osynlig och ordnade sig här då. Och så dyker han upp och går i lådan om vi har 0-1. Men tycker jag... När... Oj, bra mål. Utan Källström fram till den Auden. Vad gör den Auden? Ja, då. Han gör mål. Ja, man får dela en pål där förmodligen. Men jag tycker att det är den Audens mål. Skärpt den Auden. Ja, visst. Mycket bra mål till Jesper Blomqvist. Som försöker att spela bollen till den Auden. Det är 2-1. Skärpt den Auden 2-1. Ja, mina damer och herrar. Skärpt den Auden är på väg att bli utbytt. Samuel Boa står bara och väntar på att få komma in. Den Auden gör då 2-1 i Djurgården. Fanidis tar sig på insidan av Jonas Olsson som inte hänger med längre. Och där är den Auden och nu smäller det. Jajamensan, 2-0 Djurgården. Skärpt den Auden. 60:e minuten. Holländarens sjätte mål på fem matcher i Allsvenskan. Kim Källström lyfter in bollen, spelas undan av Asare ut till Blomqvist. Källström igen då på ett tillslag. Den Auden är där och det är 3-0. Nej, han är en veritabel målmaskin, holländaren. Men det är ett magnifikt inlägg av Kim Källström på ett tillslag. Trots segern var Soran Lukic inte all... Den Auden, bra löpning. Avslutningen. Och han är bergsäker i avslutningen. Det är inget fel på den avslutningen heller. Helt otroligt. Han gör mål på i stort sett alla chanser han får. Åttonde målet i sjätte matchen. Här gör han ju en väldigt fin löpning också. Vi såg ju att han löper kanske inte så väldigt mycket över så stora ytor. Men han löper han rejält och iskall avslutning. Hansson. Och Stringheim och Gerd den Auden i stolpen. Och nu studsade bollen inte Östers väg. Nej, det får man verkligen säga. Men det var ett fint Djurgårdsanfall med bra tempo, bra flykt. Han tog initiativet och ville löpa in i den här ytan. Och det gjorde han bra också. Den Auden får klackningen ifrån Babi Stefanidis och gör mål som han alltid gör när han kommer in där. Jag har sällan sett en så bergsäker avslutare.